Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Glenn Gustafsson, först och främst grattis till JVM-uttagningen. Tack så mycket. Tack. Hur känns det? Jo, men det känns bra såklart. Men det är fortfarande, jag tror, tre som ska bort från truppen, så det är inte helt klart än. Men han är väldigt nära nu i alla fall, så det känns, är det kul att få chansen med. När fick du beskedet? Det var i början av veckan här, tror det var tisdag eller måndags. Vad tror du om Sveriges chanser i turneringen? Ganska talangfullt lag på förhand. Ja, väldigt talangfullt. Det är en kort turnering, så det är, mycket kan hända liksom. Men vi har ju bra lag på pappret liksom. Så det är bra chanser. Nu väntar Malmö här hemma i Bern Arena idag. Dina tankar inför den matchen? Nej, jag tror det är viktigt att vi fortsätter på samma spår som vi avslutade där i lördags. Med bra försvarsspel tycker jag framförallt. Och sen så skapar de här långa anfallen på liksom och försöka jobba ner dem. Så jag tror det är någonstans där vi måste börja. Är det några speciella nycklar ni har tryckt på inför kvällens match? Nej, men det är just det att vi liksom går ut och spelar vårt spel. Det är vi bra på liksom och jobba hårt som ett lag. Och framförallt nu, ja, försvarsspel som det var bra här i lördags liksom. Så bygga vidare på det. Kanon, Glenn, kör hårt ikväll. Ja, det ska jag.